Så att vi liksom har koll. Vi säger att jag har koll på vart jag har varit och utforskat allt och allting, så att vi liksom inte på något sätt missar någonting större grej. Jag gillar designen på den här rustningen faktiskt. Den här på armbågarna där. Känns inte direkt superpraktiskt, men ibland behöver det inte vara praktiskt. Ibland ska det bara se visuellt snyggt ut. Men det fanns ingen loot här inne. Ni bara, jo, det fanns visst loot här inne. Celestial Dew. Ja, ni karvade inte på någonting här. Världens längsta 1%. Jag kan inte förklara hur islänningar räknar, om jag säger så. Det är därför jag brukar säga efter den isländska tideräkningen. Ja. Åh, skönt här. Boom! Jag tycker att Square Enix, apropå ingenting alls här, ska utannonsera när de ska släppa Final Fantasy Remake Episode 2. Skulle vilja spela det spelet. Eller? Ja. En till Stonesword Key. Vi har ju jättemånga såna där. Så få ställen att använda dem på. Nope. Är det 25% av spelet kvar om man räknar svenska? Det har du koll på. Då får du tänka på att varje steg jag tar blir ju då mindre på den procenten. Det känns ju också så här, jag vill ju spela klart, men jag vill inte börja så här rusa igenom här på slutet så heller. Det är så här, det är lite så här double-edged. För jag vill ju också spela något annat samtidigt som jag vill spela klart det här, fast jag vill inte att det ska ta slut för ett jävligt bra spel. Jag vill bara ha lite variation. Men om jag börjar variera det här spelet så kommer jag prestera så jävla dåligt i spelet, för då blir man ju, hamnar man ju utanför den här rytmen. Ah! Oj. Och där uppe var vi. Skönt. Nu ska vi bara tillbaka i mitten och sen ska vi kolla alla byggnader. Det var ingen stamina kvar. Där. Yes, där. Jump it. Du har ingen koll alls. Jag tror du har lika bra koll som Bjarke har, om jag ska vara helt ärlig. Världens längsta 1%-are. Jag blev osäker om jag hade varit. Jo, här. Jo. Det var han som hade The Ball of Shame, om man säger så. Gött. Då är det trappan som gäller då. Tror du Bjarke har det? Bjarke, han förstår sig inte på de här spelen riktigt. Det är inte hans cup of tea, om man säger så. Ja. Hej. Jag kan säga, första gången jag spelar Demon Souls när det begav sig, de bara, åh, typ ett skitbra rollspel man läste, och bara okej.
Och sen när jag spelade spelet, jag tyckte att jag bara, jag dog. Förstod inte alls hur jag skulle spela. Förstod inte logiken i spelet. Jag bara, ej jävla skit. La ner. Sen bara, Demon Souls. Köpte Dark Souls. Alla bara, jag köper Dark Souls. Så började jag spela. Fattade ingenting. Lade åt sidan. Sen bara, men jag kollade lite på YouTube. Och då helt plötsligt så fick jag liksom visuellt se hur man kan spela spelen, om man säger så. Och då tittade på någon som körde Dexbuild, om man säger så. Men jag fick liksom tankar och idéer hur man kunde spela spelet. Schysst själv. Och sen vart efter det så har man bara kort och gott lärt sig att spela den här typen av spel och uppskatta den här typen av spel, just för att man måste på något sätt ha huvudet på skaft, alltså man får helt enkelt lära sig bara. Och ha tålamod och inte rus. Nu. Oh, here they come. She's a man eater. Oh, here she comes. alla dog. Skönt. En till. Silver tear. Husk. Så att alla säger att de här spelen är så jävla svåra, det är ju en understatement egentligen. Utan det handlar bara om att lära sig spela spelen. Och som många spel, men om man jämför till exempel med Kirby eller något sånt där, Mario-titel eller Nintendo-titel. Oj. Ni påminner väldigt mycket om de som är i Demon Souls. Du har inte tålamod för det. Nu är det här spelet väldigt långt skulle jag vilja säga. Väldigt mycket längre än vad jag ens hade trott på. Jag trodde att spelet skulle kanske vara 50 timmar. Det kanske inte är. Det beror ju helt på hur man väljer att spela spelet också. Nu valde jag att här ska man ju ha så här firebombs. Men nu rullar vi ut. Dricker lite, får stamina. Vi cirkulerar runt. Sen gör vi en hoppattack på dem. Ghost Globwort Picker Spell Bearing. Det är väl de här blinda tanterna där borta i, vad heter det, i runda bordet och det. Jag skulle vilja spela Cuphead igen också. Aha, hej på dig. Det har kommit, jag har bara spelat och varvade det när det kom då. Riktigt, riktigt bra spel. Okej, här har vi då ett område som jag tror. Många potentiellt kan missa, bara springa förbi. Search treasure chest! Summer Smithing Stone, det var inte mycket att missa egentligen. Men det sköna med såna här spel, jag tittar ju på folk som har varvat Demon Souls eller Dark Souls och 1, 2 och 3 och allt sånt där. Inte några som har spelat, vad heter det, Sekiro.
Sekiro. Eftersom det har jag inte själv varvat ännu, så det vill jag inte liksom bli spoilad liksom. Samma sak som att jag tittar på någonting info om det här spelet överhuvudtaget heller, just för att det inte blir någon så här spoiler eller få något tips och idéer. Därför när alla kommer in och säger, ja, men du borde köra det som stupid, du borde sätta på den. Ja, det kanske jag borde, men jag gör inte det nu, bara för att du sa så. 10 gånger på raken. What the fuck, det kommer en kula där. Ah, en sån där levande kula, vi slaktade ju en sån förut. Nu tar vi första bästa då. Och andra bästa. Men det är så när man har är en äldre gamer överlag, då har man ju fått lära sig att dö är ju egentligen bara en del av spelmekaniken, om man säger så. Och det är väl det From Software har anammat här, om man säger så. För när många spel går åt det lättare hållet hela tiden, så har ju From Software då lyckats hitta sin nisch att göra spel svårare. Men jag kan förstå om folk spelar det här spelet första gången kan tycka att väldigt många bossar är väldigt svåra och allt sånt där. Men en annan tycker att det har inte varit allt för många bossar. Shit! Jag bara spänner med hela kroppen. Det är bara att ta som den här Fire Giant som vi besegrade här uppe. Här. Ja, men du bara dra dit bara. Ska du få spela typ en svår boss och allt sånt där. De skrev. Jag bara, okej. Okay. Du behöver inte besegra den nu eller göra något sånt där. Du kan bara titta på den om du vill. Ja, jag tittar på den. Tredje försöket tog jag den och då är det så här. Ja, jävla smutsen. Det var typ sån känsla jag fick. Ja, jävla smutsen. Varför tog du bara 3 försök för? Ja, du... Här kom ju... Satans fart. Jag var inte beredd på att stenen här plötsligt skulle... gå från att puttra i 2 km i timmen till att göra 220 km i timmen. Fick mig att spänna mig hela magpartiet. Jag tror jag får träningsvärk imorgon där. Nähä. It's a trap! Oh. Oh, haha! Ah! Det är ju jävligt tricky alltså att det kommer en sten. Alltså, hallå? En sten? Han har ingen efternamn, så de får man döda. Sten utan efternamn får man döda. Precis som björn utan efternamn får man också döda. Och gren. Vi ska ännu inte upp för trappan. Vi ska fortsätta bara... försöka köra spelet så hyfsat noggrant vi bara kan. Jag kan ju lova att jag missar så mycket items och loot överallt. Ett litet område till, så misstänker att det är väl boss här då. Måste dricka lite. It's a trap. Kan stenbumlingen droppa ner om man springer där? Okej, inte än. Nu, pam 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 pam. Är det någon som föder de här där uppe eller?
Okej, men om jag springer förbi här, får jag ner stenen där uppe då? Okej. Oj. Det här är upp mot boss, känns det som. Au! Kan ni döda varandra nu? Somber smitting stone. En sak som jag tänker på här var ju när vi dödade den där vålnaden där borta. Fick vi ju en nyckel. Discarded, var det? Palace Key eller vad den hette. Jag håller på att småfundera i bakhuvud vart vi kan använda den nyckeln någonstans. För det finns ju en kista som vi inte har kommit in i, vad jag vet. Och det är kistan vid här. Raya Lucaria. Där kom det ju fram en kista efter man dödat bossen som var låst. Oh! Go for it! Somber smitting stones. Så nästan att man skulle kunna landa där, men... Ah, vänta, den där... Vi gör sådär bara så att vi inte bommar, att vi ska på något sätt komma till den plattan där. Inga stenar, lite blobbisar som kommer fram sakta men säkert. Folk har dött här. Åh nej. Åh, så lockig! Jag skulle ta bort min lock för att kunna springa därifrån. Då lockade jag istället. Fan vad tramsigt. Åh nej, det fanns ju ingen grace här i närheten. Ah, come on! Det kom upp def, eller hur? Jag är helt hundra på att jag tryckte. Jag så här istället. Fan vad klantigt. Ja, nu kanske jag kommer dö på vägen här eftersom nu kommer jag ju bara rusa förbi så himla mycket. Ja, vad skönt. Tack Marcus! Stenen borde väl inte vara kvar, eller? Alltså man får ändå en specifik... Jo, där kommer den. Ser så bizarrt ut. Ja, jag tror vi måste kanske ge oss på dödar den stenen. Vi vet att den kommer i 120 när den väl får nos på oss. Nu tar vi! Han vann.
Då om man behöver silver tier husk så har man ju någonting att farma på. Jag vet inte hur svåra de är i övrigt heller. Tjena speed! Accelerate! Nej! Det här är... Ansel River Main är den första grazen du kommer till. Det vill säga att Ansel River-området, om man säger så. Och om man bara får kolla så har jag gjort det mesta. Det är lite av kartan här kvar att göra också, om man säger så. Så att jag har kommit hyfsat långt. Hur står det till då? Speed, accelerate! Och hur kör du spelet då? Kör du med dual weapon eller kör du magi eller något annat så här? Fistvapen? Melania snart. Mm-hmm. Är det här uppe va? Om jag har förstått allting rätt när du säger träden. Ja, då ska vi inte schabbla bort det här nu. Jag fumlar ju bort det här. Så, nu är du död. Nästan död. Där dog du. Va? Jag gillar dual wielder halberds och hoppattack. Det är typ det här är det bästa som... bästa som finns. Blasphemous Blade, vad det heter. Portionliv är varje kill man gör. Okej. Okay. Jag började spelet med att jag ska spela magi. Jag brukar aldrig spela magi i soul-ish spel. Och sen gick jag ifrån det, körde Ashes, körde svärd och sköld, gick över till den här guld halberd när man får Golden Halberd som man får av den första typ riddaren. Sen på något sätt kom jag ju på att man kan dual wielda och då gick jag över till dual wield och sen har jag inte tittat tillbaka alltså. Moon of Noxtella. Memory slots. Ja. Tjena. Lammramlade i comfort zone. Precis, man gick tillbaka till det man kunde liksom. Det är så det är. Pappamage. Ja, nu. Den där. Lionel's armor. Jag körde ju det här Royal Remains armor-setet typ nästan genom hela spelet sen man fick tag i det. Det är första på slutet som jag valde att byta till Crucible 3 armor-setet. Som du ser här då. Jag bryr mig inte om statsen. Jag ville ha lite mer physical defense bara. Och då gick jag på det. Jag har ju inte på något sätt maxat på något sätt. Utan jag har kört. Om du kollar stats här också. Jag har kört vigor, strength, lite endurance i princip. Så som jag har spelat alla soulspels. Så att... man spelar spelen som man är, så som man är bekväm om man säger så. Smutsen älskar ut med att köra samma saker. Jag älskar att få hitta grejer som man säger så. Som om man går in och kollar så jag har ju hittat så mycket skit i det här spelet som man typ aldrig kommer att använda. Men det är också bra. För om man vill då testa saker så har man ju ändå gubbe som har hittat och gjort det mesta om man säger så. Jag har inte gjort alla eller många sidequests om jag säger så. Det har inte varit... jag brukar vara så dålig på att komma ihåg att försöka lista ut vart man ska göra saker om man säger så. Men jag älskar loot. Ooh. Pepp. Mm.
Denna grotta, Yellow Annex Tunnel. Jag tror det var den som jag fastnade lite grann på igår. Vad tog det, typ 10 försöken och sånt där innan jag fick ner den, tror jag. Just för han har en attack som man blir typ one-shotad på. Jag gillar inte den attacken. Den attacken vill jag förbjuda. Ah! Jag kan säga så här, jag lyckades dodga den en gång och då dödade jag honom. Okej, då kollar vi Lake of Rot här då. Har vi någonting så här bollar för att kunna ta bort? Ska vi se. Scarlet Rot Buildups and Cures Rot. Vi kan göra ganska många sådana. Jag tänker vi gör så att vi har 25. Där har vi den. Eftersom jag inte kan rida här, vilket jag känner är väldigt frustrerande. Vi ser att det fanns loot här ute och loot bakom. Det vill säga där och här. Ska vi ta riktning på den sen och bort dit? För hur den frågan är om det här området ens är besökbart. Vad är det här för ställe då? Eller ej. För jag tänker komma i målet sen, känns det som att vi ska ha hit. Ja, vi börjar så. Så får vi hoppas på att inte det tickar för mycket hälsa sen då. Den bildas upp ganska snabbt då. Då blir det så, har vi någonting som... Oj. Ska vi se. Vänta, vi kanske har någon trinket här förresten. Poisoning or rot in vicinity increases attack power. Det var inte det jag var ute. Jag ville ha... någonting som reduces. Där är vi bara attacker här uppe. Immunity. Är det det? Kan det ligga under immunity? .365, .395. Vi prövar, vi tar den då. Och så kör vi riktmärket dit då. Så, ska vi se. Minns inte hur många gånger jag satt till för en item som visade sig vara en mushroom. Du, såna där, det har ju varit mycket fjäril och sånt där i det här spelet kan jag ju säga. Okej, jag tyckte att du såg ut att vara någonting här. Building up fast. Oh no. Summer Smitting Stone 7. Kan ju säga på en gång att det var inte värt det. Vi har ett gäng sådana där. Du.
Vänta, vi kanske ska... Jag tyckte jag såg... det var ju tramsigt gjort av mig. Jag tyckte jag faktiskt såg någon stå där, men vi kör en... Vi kör rakt fram där. Där ute till höger är det ju någon fiende. Jävligt irriterande fiende. Hatar att slåss i sådana här träsk där man kan bli poison och förgiftad. Jaha, nu fetrollar jag också bara för det. Åh! Aj. Märkte så att... Det var nära att den blev fullbildad.